Taberg Media Group, en riktigt bred partner inom praktisk kommunikation. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Nej, men mycket mål såklart. Vi gör ändå 7 mål på bortaplan. Det var en tuff match. Vi var svårt att få till det i 40 minuter, men sen fick vi powerplay och vi tog vara på det och sen gasade vi på. Så nej, det var skönt att vinna till slut. Och just powerplay-spelet har ju varit smått fantastiskt de senaste 4-5 matcherna, men otrolig utdelning, Emil. Vad säger du om ert powerplay-spel? Jo, men det är klart att det blir bra mycket bättre. Paul har kommit in bra med bra energi i ett av dem och nu känner att vi har kommit någonstans. Vi har tränat mycket på det. Även fast vi har vunnit matcher för tidigare under säsongen så kanske inte powerplay varit det bästa under säsongen. Men som sagt, vi jobbar hårt på det och vi börjar bli bättre, så det är skönt att det ger utdelning. Man brukar ju ofta prata om Foppas plats vid borta träningscirkeln eller Vessels eller sådär. Nu har du hittat en inåkning som du har gjort en hel del gånger här på slutet, Emil. Liksom, är det en inövad variant eller är det slumpen att du kommer här? Nej, lite både och kanske. Jag vet att höger kryss är alltid ledigt när jag kommer där, men som sagt, jag försöker bara ta skotten och det är jättebra utdelning. Så det är riktigt skönt att jag också kan bidra lite på powerplay, inte bara Foppa. 8 poäng på de 5 senaste matcherna. Formen måste kännas ganska bra för dig. Jo, men det tycker jag. Jag tycker det rullar på. Känner att jag efter JVM kom tillbaka och med bra energi och tycker att jag presterar bra. Men det är skönt att vi som laget också presterar bra, mycket bättre de senaste matcherna. Så det är skönt. Mm. Det är ju 7 raka segrar för HV71 just nu. Vad är den stora skillnaden liksom, rent spelmässigt och jämfört med hur det såg ut innan när det var lite kanske mer varannan match prestation sådär? Nej, men jämnheten. Det är väl det vi har tryckt på ända sedan vi började. Jag tycker att vi presterar över 60 minuter väldigt bra de senaste 7 matcherna. Sen tycker jag att vi har fått in en bra attityd i gruppen också. Det har varit riktigt heta matcher här de senaste matcherna och vi har tagit oss an det på ett bra sätt. Det har varit griniga matcher, men vi har ändå hållit en bra nivå i matcherna och fokuserat på det vi ska göra och varit nummer större än våra motståndare. Så det är skönt att vi är tillbaka på vinnarspåret igen. Ja, det känns ju verkligen en ganska stor skillnad när man tittar på matcherna. De här senaste 4-5 matcherna i intensitet och i tuffhet som du säger och sådär. Jämfört med hur det sett ut tidigare i serien, liksom, är det roligare att lira? Ja, men det är det. Jag tror det kommer också med publiken också. Det är ett helt annat spel och ett helt annat intensitet. Och adrenalinpåslaget blir bra mycket bättre när vi har publik på läktarna. Så, nej, men det märks att det börjar rulla på nu i slutet av säsongen här. Och vi börjar varva upp, så det är skönt. Mm. Tingsryd ikväll då. Det blir 4:e mötet med Tingsryd det här året. Det har blivit 3 HV-segrar. Vad har liksom varit nyckeln när ni har besegrat Tingsryd tidigare? Jag har inte varit med de 3 senaste matcherna. Du har missat allihopa? Jag har missat allihopa, tror jag. Nej, men det är klart det är ett duktigt lag, som alla andra i lag i den här serien. Så det är upp till oss som vi vill ta tag i stafettpinnen och alltid sätta prägel på matchen och visa att det är vi som bestämmer. Så tror jag nog att vi har bra möjligheter till att vinna. Ja, liksom hur tar man tag i taktpinnen? Nej, men det handlar väl mycket om fokus. Vi pratar för mycket om innan matcherna och se till att vara med från start. Sätta in en bra tackling och känna att man är inne i grejerna direkt och ta tag i spelet och verkligen agera där ute. Det är väl en bra nyckel till det. Mm. Jag har varit inne tidigare på att det är tajt med matcher nu. Ni spelar ju 3 dagar i veckan och 3 matcher på 4 dagar, du som spelar mycket, Emil. Sådär, hur känns kroppen efter en 3 dagars, eller sådär, när man spelar 3 matcher på 4 dagar? Jag tror, spela hockeymatcher, det är det roligaste man vet. Att hålla på och träna och sådär, det är klart det är kul också, men det är matcherna som är de roligaste. Och
mitt i matchandet kanske efter idag, så då kommer man fortfarande vara pigg tror jag, men det är klart att efter matchen på lördag så kommer man vara lite sliten och sådär, men man återhämtar sig bra och det är som sagt, det är kul med mycket matcher, så man vill bara köra. Härligt, vi säger stort lycka till ikväll och match mot Tingsryd idag och sen hemma mot Almtuna imorgon då inför riktigt mycket HV-fans. Det känns väl riktigt bra. Ja, det funkar. Ja, härligt, stort lycka till. Tack.